Jag är hemma igen efter mitt livs största äventyr. Och jag tänkte berätta allt om hur det var. Mishu, kom hit. Jag har Emilies hund här och han är nykastrerad och han går runt med en tratt och han förstår ingenting. Anyway, jag har lagat mat som jag tänkte sätta mig och äta som en liten mini-mukbang medan jag berättar om det sjukaste jag gjort i hela mitt liv. Hur du säga det? Ja, jag ser också att det är gott. Älskling, det är människomat. Alltså. Jag kommer hem till en ny HelloFresh-låda. Och den här videon är i samarbete med HelloFresh. Som ni vet jag har både pratat om och älskat hur länge som helst. HelloFresh är alltså en tjänst, för er som inte vet, där ni kan välja ut recept utifrån deras hemsida. Skitgoda recept vill jag bara säga. Ni får hem en låda till eran dörr. Och i den här lådan så är det markerade påsar med exakta recept. Vilket gör att när du lagar de här otroliga måltiderna så är det liksom inte massa råvaror över. Utan de har måttat så att det är exakt vad du behöver för att laga din mat. Och nu när vi alla är tillbaka i våra rutiner så är det perfekt att dels ge bort till någon men också unna sig själv. En bra rutin av att laga mat till sig själv. För att med HelloFresh så blir det så enkelt och så fruktansvärt gott. Så om du vill testa HelloFresh och deras otroliga tjänst, klicka på länken i min beskrivning eller använd min kod FreshAlice för att få 30% rabatt på de första 2 lådorna och 20% rabatt på 3:e och 4:e lådan. Okej, nu ska jag dyka ner den här. Alltså jag kan säga att mina favoritmåltider jag har typ ätit ever är helt ärligt HelloFresh. Oh my god. Mischa, jag önskar att du fick smaka på det här. Jag önskar nog du också faktiskt. Ursäkta mig. Åh jävlar. Jag har ju då bestigit Sveriges högsta berg. Jag har alltså varit på Sveriges högsta punkt och snorat. Det var något av det mest mentalt och fysiskt krävande jag gjort i hela mitt liv. Jag ska försöka återberätta vad det var jag var med om. Det började med att vi reste till Kiruna. Idag är dagen då vi åker till Kiruna för att bestiga Kebnekaise. Och jag håller på att testa min outfit. Och känner mig faktiskt lite snygg. Du ser sport ut. Sporty, som min mamma och pappa alltid säger. Sporty. Mamma säger sporty. Och gärna sportigt om något är lite så här, lite snyggt liksom. Det är inte så, det har inget med sportigt att göra. Nej. Alltså det är bara snyggt. Ja, sportig är om man har liksom en kavaj och typ en outfit. Och typ gympagar till eller? Ja. Det är sportigt. Det är lite så här fräscht. Lite snyggt så. Det känns ju bra att allt passar. Och vi har ju då bara den här. Ska vi få plats med allt vi äger i. De får flyga upp det vi inte kan gå med. Vilket är liksom, jag kommer ju ha smink. Because I'm that girl. Men jag vill ju faktiskt ha bilder uppe på toppen. Och då kommer jag inte vilja se ut som Alice _96. Stone. Nej, Stone är ju ett alter ego. Det är Stone som kommer upp på toppen här. Det blir spännande hörni. Men nu ska jag packa färdigt och sen ska vi dra till flygplatsen. Vi skulle åka tåg, men det blev inställt så att vi fick boka flyg. Ska du åka på semester? Vi ska klättra Kebnekaise. Sant? Så du ska vara ute och klättra? Ja. Är det roligt? Jag vet inte. Har du provat någon gång? Nej, det är första gången. Vi får se. Var ska du sova? På ett camp nedanför berget. Finns det toaletter? Bara längst ner. Man får... Men det är bra att du campar och lever lite utanför Stockholm. Ja. Jaha. Då är vi här då. Kontrasterna. Ja, herregud. Vad har vi gjort? Nu är vi här. Man kan tro att det är jag som bjudit mina kompisar på picknick. Kolla vad de har med. Det är alltså, nu vet redan. Vi är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alltså wow. Nu är vi framme på Kirunas flygplats. Och vi ska ta en buss. Men eftersom vi är längst bort i Tjotahejti så går bussarna inte så ofta. Då måste vi vänta i 1,5 för att bussen ska komma. Så länge snacks vi. Oh my god. Wow. Och väl i Kiruna så
hade vi en natt innan vi skulle börja vår stora vandring. We made it to the cold! Nu är vi då framme vid det vi tror är Nikkaluokta. Cancella inte mig ifall jag uttalar det fel. Men jag har i alla fall tagit en buss från flygplatsen i Kiruna och kommit till den mysigaste stugan. Här är vi där sambos. Hej. Amanda gör om min brasa som dog. Och så här ser stugan ut. Jag går igång på hur mysigt det här är. Där sover Amanda, där sover jag. Här inne i 2 sovrum. En där. Och här har vi ett till sovrum. Kan man klättra upp på den stegen. Så här ser det ut utanför. Alltså det är så fint. Även om det är lite stor kontrast med det som fortfarande är sensommar i Stockholm. Så är de här färgerna väldigt, väldigt fina. Och det är fortfarande väldigt disigt. Men här ska vi i alla fall äta middag om 1,5 timme. Och imorgon ska vi vandra 2 mil för att ta oss till lägret som är nedanför Kebnekaise. Och så ska vi sova där i tält. Men där ska vi också äta middag och liksom regroup innan det är dags att bestiga Kebnekaise. Jag är sjukt taggad på det här. Det här känns som någonting jag kan fortsätta med. I might be speaking too soon. För att vem vet hur det här går för mig. Jag kanske hatar det. Men i alla fall, idén av hela den här grejen är väldigt mysig. Och den här stugan är så mysig. Väldigt kall just nu, men vi har maxat alla element. Om man håller på en brasan. Och sen så hoppas vi på lite varmare. Det är alltså då 4 grader här. Kallt. Nu ska jag läsa lite bok. Jag har köpt en bok som ni alla har hypat upp. Det är så roligt för de här stegen gör. Jag har bäddat min lilla säng här. Och vi ska bädda Amandas säng också med lakan. Den här köpte jag på flygplatsen. För att ni är så många som har lagt upp om den här. Och hypat den här. Så jag var tvungen att köpa den. Så nu har jag läst 3 kapitel. Och jag är hooked. Men jag återkommer med en full recension. Men den här tror jag kommer ha hunnit läst ut innan den här helgen är slut. Nu är klockan 6:30. Och vi ska äta middag här. Alltså det är som en sagovärld. Och vi har ju tyvärr prickat in dåligt väder. Så det regnar just nu och kommer kanske regna hela helgen, vilket inte alls båda gott. Vi får se. Och vi håller tummarna. Och dagen efter var, alltså, det känns som den längsta promenaden jag tagit i hela mitt liv. Det var ju ingen promenad, det var ju en vandring. Det var ju North Face och Emma som dragit ihop hela det här äventyret. Så att Emma som bestigit varenda lands högsta berg i hela Europa. Hon visste då att vi behövde tränas på att ta 5 minuters raster. För att det är det man får när man bestiger berg. Det var 2 mil vi skulle gå med den här tunga ryggsäcken på ryggen för att ta oss till Kebnekaises fjällstation, alltså fjällstationen som är nedanför Kebnekaise. Och vi gick och vi gick och vi gick och vi gick och jag tror att jag aldrig har gått så mycket i hela mitt liv faktiskt. Nu har vi ätit frukost och snott med oss mackor för att överleva den här dagen. För vi kommer inte äta förrän ikväll, så då har jag och Amanda snott med oss 2 mackor som jag har bäddat ihop här och ska gömma en plastpåse. Vi har lite dåliga nyheter och det är att det regnar. Och det regnar och det regnar och det regnar. Men inte stoppar det oss äventyrare. Igår fick vi en eloge av Emma som sa att det är ingen lek längre. Det här är liksom the hardcore version som vi gör. För det är nämligen som så att, vad är det? Sista veckan innan campet stänger. Det här är off-season. Det här är hardcore. This is a real shit. Det är lite nervöst om jag svär. Så, då ska man ta på sig 18 lager av skal. Och vi har tejpat alla svåra fötter. Jag känner mig som skavsårsexperten här. Eller skavsårstejp-experten. Du är liksom skavsårsmormor. Ja, jag har liksom förklarat för alla hur man applicerar den här. Om ni någonsin spelat fotboll och haft en fotbollscup med nya fotbollsskor så är det här er bästa vän. Men vi har massa snacks med oss. Så vi ska nog överleva det här. Vi ska alltså gå i 6 timmar. 2 mil. Okej, så nu har jag tights, någon form av underställ. Och sen så ska vi ha skalbyxor från North Face.
När jag kommer hem så måste jag hitta en bra kiropraktor som kan hjälpa mig med min höft. För att den är värre än någonsin. Och så flis. Jag blev mer och mer min mamma med åren. Det roliga var att det var ju så här hon såg ut när vi gick och kollade på mina fotbollsmatcher. Alltså det var... Ja! Wow! Vad hade du... Då går vi då. Så ja. Det är lite tajt där bak. Nu tänker jag så här. Vi ska ju bestiga Mount Everest. Vi ska bestiga Kebnekaise. Och det kommer vara långa dagar av vandring. Så för att den här vloggen ska få lite struktur så tänker jag att varje timme så uppdaterar jag er om status. Jag tänker att det här är jättebra terapi för mig. Och processa saker. Det är 6 timmar jag behöver tänka på de här sakerna. Men imorgon så har vi nog en dag där vi chillar. För att på lördag ska det tydligen vara bästa förutsättningarna för att bestiga berg. Let's go! Let's go! Det börjar slå mig att vi ska göra det här. Alltså, det är roligt varje gång jag och Amanda pratar med varandra. Så så här. Vi liksom måste... Ja, visa hur du gör det. Okej, 500 meter in, jag och Amanda behöver snöra om våra skor. Men vi vågar inte säga någonting för att gruppen är redan en halvtimme senare. Så att det skulle betyda att vi behöver stanna hela gruppen och knyta om. Det vågar vi inte. Men vi vågar inte, vi vill också inte få skoskav. Ska vi säga någonting? Nej. Vad ska vi göra då? Men gör det då? Nej men alltså vi ska gå i 6 timmar. Jo men 1 timme, sen ska vi pausa. Jaha okej. 1 timme. Då har vi 5 minuter på att snöra. Nej det är rätt jag... Nej jag tror jag behöver snöra om. Okej, men då får du stanna på. Jag skäms. Jag skäms verkligen. Jag har inte gått in de här skorna, det har ju alla andra gjort. De har ju haft tid att förbereda sig. Vi har ju varit i Bali. Så vi har inte kunnat förbereda någonting. De andra har ju liksom gått långa promenader och gått in skor och förberett sig mentalt. Vi har jetlag. Jag har liksom gått på massage i Bali och surfat. Gått i flipflops. Ja, än så länge så har jag inte vågat säga någonting. Jag håller uppdaterade. Gud, stress. Okej, jag vågar knyta honom. Okej, uppdatering. 1 timme in. Och det här känns smärtfritt än så länge. Ja. Det går och går och går. Vi börjar bli lite varma. Vi får gå lite kringelikrokvägar för att det är så blött. Men också den här ryggsäcken sitter liksom på höften så den är ganska tung. Men den känns inte så tung för att den sitter väldigt skönt. Men så här får vi liksom gå. Men än så länge... Uppdatering. 2 timmen. Jag måste byta skor. Alltså jag är ju sån jävla skavsår-tjej. Det är verkligen, jag är ansiktet utåt för skavsår. Så jag hoppas att de här inte läcker in nu. För övrigt är vi på världens finaste plats. Alltså det är vackert. Åh, vad skönt eller? Oj, det känns som vi har gått förbi det regniga. Ja, jag hoppas det. Det regnar inte lika mycket nu. Much better. Alltså det är så vackert här. Det är, alltså wow. Det är som en tavla. Wow. Okej, timme 3 och vi är framme vid någon slags stuga här där vi ska stanna och käka vår lilla matsäck. Och det gör mig jävligt glad för att jag har varit så taggad på den här mackan. De här 2 mackorna jag har tagit med mig. Är det här lunchpaus? Nej, inte lunchpaus. Det här är första snackspausen. Oj, det är som att det är gjort för mig, det här schemat. Vi har gått en tredjedel ungefär. Oj! Oh my god, det är nu jag säger att om någon vill fria till mig. Varför gör jag det? I'm desperate. Alltså, vad är det för sagovärld vi lever i? Oh my god. Alltså, är det lite kissepaus? Herregud. Jag blundar. Det är ändå liksom doft. Titta här. Det luktar så äckligt här inne. Ja, jag kan öppna lite så för det fina vin. För att det är jättefint här. Ja, vad det luktar. Du ska inte tro det blir så. Jag blir kissnödig. Men helveten i skogen. Alltså det är så tyst här.
Så man kan liksom höra varenda droppe som droppar ner i den här sjön. Alltså om ni får chansen, kom hit. För det här är helt otroligt. Wow. Nu har vi officiellt kommit halvvägs. Så nu har vi stannat här på en liten plätt. Möter liksom folk som är på väg ner från Kebnekaise. Och de är lite på olika humör. Här i har vi gourmeten. Wow. Jag är så taggad. Wow. Alltså det finns sådana saker som gör mig lycklig. Och det här är en av dem. Okej, ytterligare en timme. Det regnar ju fortfarande idag. Men vi har börjat lyssna på podd. Det är inte så mycket mer att säga till varandra. Så jag lyssnar på Jay Shetty. Och det är sjukt intressant. Så nu går tiden fort hörni. Okej, nu har vi 6 kilometer kvar. Nu börjar man bli lite trött i benen. Ingenting allvarligt, men lite trött. Så att vi har ett litet snackpaus. Den här. Får jag prova denna? Det är den gula. Min favorit. Visst. Wow. Wow. Hur gott? Wow. Vi åt så mycket bars på den här bergsbestigningen. Alltså det var verkligen någonting de sa att ha med snacks. För att det kommer behövas. Ni kommer att behöva den här energin. Så att jag och Amanda har liksom, vi vill aldrig äta bars igen, någonsin faktiskt, efter det här. Okej hörni, vi är mindre än 1 kilometer kvar. Det är mycket kallare här, clearly. Och jag har lyssnat på Meghan Trainor hela vägen. Och fått så jävla mycket energi. Men nu hörni, nu är vi framme. Och de har lovat oss en kaffepaus innan vi ska sätta upp tält. Så vi ska sova i natt. Och den här kaffen hörni, den talar till mig. Alltså, we did it guys! Och jag ska vara helt ärlig, alltså jag får ändå, alltså jag har lite hybris med att jag ändå tränar ganska mycket. Men man är trött. Att gå i 6 timmar, det är jobbigare än vad man tror. Med den här vikten bak. Och att man behöver liksom kolla på vartenda steg man tar för att inte stuka foten. Men nu är vi framme. Guys, I fucked up. Mitt hår. Jag hade utsläppt hela vägen upp. Gud, nej men det är så lurvigt. Jag måste sitta balsam. Du som skulle ta hand om ditt hår. Ja, det är inte bra. Det finns en liten butik här som jag ska leta efter balsam i. Vi får se. Jag borde inte gått hörni. Inte alls. Och väl framme så det var så kallt och det var så man var liksom helt slut. Men då skulle vi också slå upp tält som vi skulle bo i. Nu ska vi ut i det kalla igen efter att ha värmt upp oss. Men alla har varsitt tält som vi ska sova i. Jag och Amanda ska dela. Jag vill liksom bara vara kvar här. Det känns så kallt där ute. Okej, nu kör vi ett ryck då. Ja, tältar vi. Helikopterplattan. Här ska jag och Amanda bo. Exakt här. Välkommen hem älskling. Nej, men här ska vi bo. Vi har köpt en 2. Här är den. Ja. Ska vi lösa det här då? Vi måste skriva upp det. Ja. Oj, förlåt. Perfekt. Jag har inte kommit ut. Ja, tack. Jag vill ha Jag har käkat middag och borstat tänderna och suttit och läst lite bok. Och nu ska vi ut till vårt tält. Alltså ut i kylan. Hej. Vi ska gå och lägga oss nu. Okej, ficklampan är på och vi ska hitta hem. Så jävla sjukt att vi ska
bo här i natt. Där är det. Här ska vi bo i natt. Oh my god. Det känns som vi ska berätta spökhistoria nu. Det var en gång. Alltså så här. Vi hoppas ju på en natt utan vargar, björnar. Eller 2. En vargbebis är okej, men välj inte våra tält. Tänk om man hör det här. Då får jag stress. Vad fan gör man då? Lyssna. Grejen är med mig och Amanda, alltså det är så roligt att vi var nu bal med Viktor, alltså Amandas pojkar. För jag och Amanda har en tendens att göra allt, alltså för liksom, we emphasize hur mys någonting är. Så om det är någonting som säger om det är något du tycker är mysigt, alltså det kan vara minsta lilla grej, vi bara mys. Och så håller vi på så. Och Viktor bara så ni två. För som par så är vi väldigt vi tycker saker är väldigt mysigt. Och nu hör man hur regnet smattrar. Och det bara vad bra. Sluta. Förstör inte det här nu. Nu ska vi bädda ner oss. Vi ska bädda ner oss. Vi ligger lite i en sluttning. Jag tror inte det är bra att göra det, tyvärr. Men jag tror det var. Nej, det är sant. Okej. Och egentligen hade vi behövt blåsa upp våra madrasser. Alltså jag och Amanda pratat om hur man går in i survival mode. Oj, just det blev. Man går liksom in i survival mode och hur självisk man blir. Alltså det är verkligen survival of the fittest. För att det finns massa olika sovsäckstyper. Men det finns 2 sovsäckar som är specifikt för alla som fryser mycket. Som är ämnade för så här minus grader. Och jag och Amanda var ju först på bollen. Vi bara, vart är de där? Så vi stod ju och såg till att paxa dem. Men det innebär ju att ingen annan får dem. Vilket innebär att det är survival of the fittest. Alltså jag klagar inte det här. Nu kommer jag säga det. Men det här är mys. Okej, I'm going in. Nice. Så här gjorde jag alltid med täcket när jag var liten. Jag snurrade runt så att man var fast. Alltså som i en sovsäck. Jaha, galen du var. Jag vet. Men du kan verkligen gömma dig. Alice, var är du? Men så här kan jag sova med. Ja. Inget problem. Lilla larven. Du kommer lägga dig? Ja. Okej hörni, vi ses imorgon med uppdatering om hur natten blev. Godnatt. Första natten i tältet var katastrof. Jag hade liksom gjort allt fel. Ett på sockor för lite. Alltså jag frös och blev kissnödig och vaknade varje timme. Och dagen efter var det som att jag var bakfull. Första natten i tält var inte success. Jag gillar att sova varmt. Jag vill gärna kunna slänga ut ett ben ut ur mitt täcke. Den satt man ju fast liksom. Jag och Amanda låg lite i en sluttning. Så att man gled liksom sakta ner mot fötterna på den här dubbelmadrassen. Men andra natten så hade man liksom knäckt koden lite. Så då sov jag lite bättre. Vi hade ju då bestämt oss för att bestiga Kebnekaise på lördagen. För att på fredagen skulle det vara kaosväder. Så att de som besteg Kebnekaise på fredagen, de såg ingenting. Alltså det var fruktansvärt. De kom ner och sa att det var typ det värsta de gjort. Idag är det vilodag så jag har mikrat min Bearbell till mitt kaffe. Och vi är i den här stugan och väntar på imorgon. Det är typ det vi gör. Ja, alltså verkligen. Ja. Vi kollar lite Idol, vi äter lite och så äter vi mer och sen så äter vi efter det. Det var vi gjort idag. Jag har näpat i Angelikas säng. Så är det redo. Okej, då kör vi. Wow. Här har vi kvällens middag. Vi hade ju då flyttat fram bestigningen en dag. Och på lördagen, då var det dags. Och jag och Amanda är fortfarande, vi har inte ställt om klockan riktigt. Så vi är jetlagged från Bali. Så vi vaknade ju typ vid 5. Och vi skulle bestiga berget vid 7. Eller, ja, vi skulle börja hela dagen. Klockan 7 på morgonen. Vi hade verkligen drillats i vad vi behövde tänka på. Exakt hur vi skulle klä oss, vad vi skulle ha med oss. What you hiding from
idag smäller det. Klockan är så tidigt. Jag har ätit gröt, 3 mackor, 2 ägg, kaffe. Alltså om inte jag springer upp det här nu. Och sen så har vi med oss 18 000 bars och 2 mackor och 2 till bars. Så att det här ska nog gå bra. Jag har nervös kissat 7 gånger. Men nu kör vi. Kör vi. There's nothing I wouldn't do. But I am outplayed, but I don't mind no, that I got outplayed, 'cause I'ma need an upgrade. I thought you would see me crying. Would you? No, det är första stoppet och enda vattenstoppet, så här måste man fylla på sitt vatten i bäcken för att det ska hålla resten av dagen. Och den här gumman har snubblat en gång. Det är en liten spricka i kameran så vi packar ner den. Alltså ser ni hur vackert det här är? Vi har inte ens kommit en tiondel, men det går bra hörni. Vi har liksom tagit av oss ett flislager. Och här borta ser vi Tolpagården i det här berget med en krater. Ascoolt. Är det det? Ja. Då ska vi se. Wow. Men vi ska upp dit va? Ja, vi ska liksom bakom runt hörnet till höger. Där? Vi ska liksom gå... Vi ska upp så. Okej. Och sen så över där. Och västra leden går där. Men vi ska där och upp så. Så man ser inte Kebnekaise än. Det är där bakom. Så nu har vi gjort första delen av 2 stycken uppvärmningsdelar, kallar de det. Och nu blir det brant. En riktig mupp har vi här. Kör vi. Okej, paus nummer 2. Jag ska erkänna att det här var jobbigare än vad jag trodde. Alltså jag är andfådd. Men det är också, alltså, mina vader. Ja, alltså man måste fokusera så mycket på att man placerar foten. Och nu har vi 5 minuters paus, jag tror det är 2 minuter kvar. Så jag börjar packa ner er. Och sen är nästa paus först om 45 minuter. Då kommer vi gå dit de går. Okej, nu har vi till 5 minuter. Oh my god, snöstormen. Det var en period, jag tror det var i mitten av bestigningen, och där det blev storm. Alltså det piskade snö och vind och det var så högra sidan så man gick liksom så här hela vägen. Och det slutade inte, ingen pratade med varandra. Alltså det var verkligen så här, man kollade ner på fötterna och man ville bort. Man ville inte göra det man höll på att göra. Och man förstod inte varför man utsatte sig själv för det. Alltså det var verkligen hemskt. Det är blåsigt och det är kallt, men vi har kommit en bra bit. Nu har vi stannat, satt på hjälm och sele. Vi ska käka macka. Så vi har 20 minuters paus här och sen så traskar vi vidare. Jag ser det här med så huttrar, men det är liksom... Vi ska bara upp på glaciären. Så vi är snart framme. Ja, höger. Vi har fått i oss en macka. Och det är så jävla kallt. Och det här är survival mode. Men det är så jävla fint. Okej, då kör vi. Går det ta sen? Jo men det är så jävla coolt. Och jag älskar att haspa på och haspa av. Ja, jag med. Jag känner mig så duktig. Jag känner mig så cool. Ja. Här har vi paus. En igensnöad liten stuga. Och här har vi en 5 minuters paus innan vi har typ 30 sista minuter upp till toppen. Det här är det sjukaste jag gjort. Nu ska jag få mig lite snacks och sen kör vi sista.
Jag kan inte förstå att jag har gjort det här för att det var... När jag tänker på det. Det är inte för vem som helst det här. De som hade försökt bestiga Kebnekaise dagen innan, det var typ 40 av 70 kom upp. Så det är inte alla som kommer upp. Vi gick i 6-7 timmar i en uppförsbacke. En brant uppförs... Alltså förstår ni hur jobbigt det är? För det gjorde inte jag innan. Jag hade ingen uppfattning om hur jobbigt det här skulle vara. Det är mycket mentalt att klara det här. We're at the top. Alltså, jag kan bara säga att jag trodde inte att det skulle vara så här jobbigt. Och läskigt om man ska vara ärlig. Vi har kämpat. Men det här är det sjukaste jag har gjort. Väl på toppen så sa guiden: nu har vi det kvar som vi sällan pratar om. Det som inte får vara med i liksom kampanjvideon av att försöka få folk att komma till Kebnekaise. Men det jag älskade med våra guider, det var också att det var verkligen tough love. Alltså det var verkligen om basically det vi fick med oss inför den här bergsklättringen var: är det jobbigt? Bit ihop. Är det läskigt? Gör det ändå. För man klarar det. Vandringen hem i en nedförsbacke, man är redan helt slut. Det var där psyket alltså prövades. Och det var stenar och man halkade och man försökte inte stuka fötterna. Och det, knäna tog stryk och det var surt. Men vi tog oss ner, helt förstörda, men så stolta. Det här var det fetaste jag gjort i hela mitt liv. Och det är så sjukt att kunna säga att man har bestigit Kebnekaise. Men när vi hade gjort allt det här och man var helt slut, då skulle vi vandra hem. Och då gick det fortare. Alltså då var det hörlurar i och snabba steg. Alltså jag tror aldrig jag har gått så fort i hela mitt liv. Alltså jag var så redo att ta mig hem. Allt jag ville var att komma hem till min lägenhet så jag kan laga mat och mysa i min soffa. Alltså det gav mig så mycket eld i baken. Och här är vi. En erfarenhet rikare. Men jag vill bara uppmana er alla som någonsin tänkt att det är någonting ni hade velat göra. Gör det. Alltså det är så jävla coolt. Och kan ni ta östra leden. Västra leden är längre men lite mindre teknisk. På västra kan du gå utan guide och på östra så måste du ha guide. För att då är det alltså via Ferrata. Vilket betyder att du klättrar berg. Det var det gör. Och det här var snötäckta berg. Och det var liksom, man fick inte alltid grepp så man fick häva sig upp och det var läskigt. Man satt fast i en sele men trillar man så trillar man ju ner på den som är under. Som sen trillar ner på den som, jag vet inte hur det hade slutat. Efter allt det här så måste jag ändå säga att jag är extremt stolt över mitt psyke. Men också min kropp som orkar ta mig igenom en sån här grej. Alltså det är så sjukt vad mycket man klarar av. Bara man liksom låser sig och bestämmer sig för att det är någonting man bara ska ta sig igenom. Alltså jag har aldrig känt mig så cool i hela mitt liv. Alla som bestiger berg som hobby eller som jobb, alltså det är så imponerande. Jag vill också konstatera att man får perspektiv och uppskattar det lilla i livet. Att bara alltså, kunna ligga i en varm säng, ta en lång varm dusch, laga mat, oh my god, dricka varmt kaffe. Alltså det är verkligen det lilla livet. Det var det jag kom på där på väg upp och på väg ner. Men hörni, jag ska äta upp det här och sen ska vi bara ladda om innan vi flyttar till New York. Men det bästa är att HelloFresh finns i New York. Hörni, glöm inte att klicka på länken i min beskrivning och testa HelloFresh för att det underlättar mitt liv så mycket och ger livskvalitet att äta riktigt god och bra mat med bra råvaror. Och det tycker jag vi alla ska unna oss. 'Cause you deserve it. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi i nästa video. Mwah.